Boy! God morgonens majestät. Han får oxtunga till frukost. Jag är kronprins. Idag blir det pannkakor. Hon är säkert bara någon tråkig tant. Stop the cap. Hello guys, välkommen. Tant. Tack. Jaha, ska ni stå där och samla damm hela dagen? Så, skynda. Jaha, pannkakor igen. Du, kan du säga någonting annat? Carl Wilhelm. Jag är kom. Älskade ingifta faste. Augustina. Så länge sedan vi sågs. Så länge sedan. Varför känns det som att hon i vita peruken kommer dra fram en kniv när som helst?